Tja, det här är jag. Det var länge sedan. Jag är nio här. Låt mig ta tillbaka till Vitryssland 91 när mina föräldrar gifte sig. De var bara 21 år gamla och två år senare, 93, så fick de mig. Det här är en av de första VHS-banden på mig. Man kan verkligen se att det är jag. Jag var så busig. Jävligt busig. Det är jag. Jag älskade min mamma så mycket och visade min kärlek till henne konstant. Jag menar, kolla hur vacker hon är. Och inte för att vara där, men jag hade Big D Energy redan som liten. Vi flyttade till Sverige från Vitryssland 2002. Vi delade rum i flera år och mina föräldrar hade inget privatliv. Jag sov uppe i en loftsäng och de sov precis nere för mig. Tack, Vladik. Jag ska nog inte brugga på krovet. Vlad gjorde en video där han bedömde tjejers sexuella beteende på TikTok. Han fick enorm hatstorm. Influencer Robin Hood, Philip Dickman, kommer in med en sjuk jävla rant. Antagligen för att Vlad ska bli cancel där och inte få mer samarbeten. Fuck you! Skriv till tidningar, skriv till alla som någonsin jobbar med honom vad han är för typ av skräpman. Vlad är en bra person. Det han gjorde, det är inte acceptabelt. Varför skjuter du Vlad? Är inte ni grabbar? Hans karriär är redan död. Jag tycker du ska gå och säga helt enkelt att ditt beteende var inte okej. Alla får göra bara precis som man vill med sin egen kropp. Så länge man inte skadar någon. Äg ditt misstag. Be om ursäkt. Tänk om. Gör rätt. Förändra tänket. Vlad, du är fucked. Jag ska vlogga idag. Det är första vloggen. Det är första vloggen, man. High five. Nice, men då tycker jag att vi kör igång. Let's go. Ni ska veta att ni är världens bästa. Jag älskar er. Jag kommer göra bättre ifrån mig. Jag vill göra er glada för att ni gör mig glad tillbaka. Tack för att jag får göra det här. Tack. Ni betyder allt för mig. Okej. Gud, det här är så dramatiskt. Jag går här med mina bara fötter i kalla vattnet. Det här är sketch. Det här är komedi. Men allvarliga sanningen är att jag är så fucking ledsen över det jag gjorde. Det här är så inte det den jag är, det jag har byggt upp och det jag står för. Att jag sjönk så lågt som att döma tjejer för att få visningar. Jag har inga ord. Jag ber om ursäkt till alla. Jag har gjort så många besvikna och det är hemskt. Jag har varit så jävla ledsen och arg på mig själv för det jag gjorde. Men det har verkligen fått mig att inse att det här är ingenting som jag någonsin kommer vilja bidra med igen. Det kommer en sjukt konstig väg i framöver nu. Men ni ska veta att jag börjar komma tillbaka till mig själv. För jag tror att jag har varit i någon jävla psykos så länge. Och jag vet att saker inte kan bli som förr. Och att jag förlorar sponsorer och blir kickad ur nätverket, det spelar ingen roll. För det är aldrig därför som jag har gjort YouTube. Jag blev förälskad i YouTube för att jag älskar att underhålla och göra någonting bra för er. Nu käkar jag en buske, den smakar skit och skägget är fejt. Men jag hoppas verkligen att vi kan gå vidare nu. För jag älskar verkligen att göra det och jag vill så gärna fortsätta göra det. Du продумай сценарий. Я уже продумал. А в главной роли ты будешь? Да. Ты. Det finns en gyllene regel för alla YouTubers och det är att man inte får missa sina uppladdningar. Lägger du inte upp på sig 2-3 veckor så kan det vara kört för din kanal. 3 veckor är det längsta jag har haft. Nu har det gått 4 månader. Jag har ingen aning hur det kommer se ut för mig just nu. Och framförallt, jag vet inte vad folk tänker om mig. Så jag beställer ett lös skägg för att maskera mig och dra ut på stan där jag kan fråga folk vad de tycker om mig och klimatet på YouTube just nu. Jag har till och med skaffat mustasch. Jag har skaffat den här literally för att jag ska göra den här videon för att folk inte ska känna igen mig. Men för det så behövde jag crasha Daniels inspelning med Johanna Berg. Jag snatchade deras makeupartist och vi var igång. Dude, alltså alla kommer känna igen Vlad. Alltså, hur ska du prata liksom? Hur ska du prata? Bara undrar, kollar du på YouTube? Det här kommer inte gå bra. Mm.
Ni tror att jag inte har stall? Boy, jag har fashion. Vi kommer fråga folk vad de tycker om mig just nu, men de kommer inte veta det jag. Så jag måste fixa till min röst. Kollar du på YouTubers eller kollar du på TikTokers? Får jag till det här? Robban, ljug inte för mig, snälla. Nej, det låter fett kul. Alltså. Säg, ljug inte för mig. Nej, det låter skitkul. Alltså. Grabbar, vill du vara med på intervju? Kollar du på YouTube, brorsan? Jag kollar bara när jag ska kolla på fotboll. Vet du vad en vadracer är? Jag vet. Vad tycker du om vadracer? Walla, han är rutten. Det är så. Varför tycker du så? Han har tappat det. Vem är Vlad Reiser? Släpp. Kanske springer iväg med dig, jag vet inte. Peder, släpp. Du, säg till Peder till mig. Sukablet. Okej, men kan du berätta? Sukablet. Sukablet. Brorsan, vill du tjäna pengar? Kan du säga något bra om Vlad? Han är rutten. Du kan få 500 spänn om du säger något bra. Right. Han var för bra förut, men inte bra längre. Det där är bra, va? Det där är inte bra, brorsan. Du måste säga något bra. Alltså. Nej. Ja, han är bajs. Jag hatar honom. Skitdål. Varför hatar du honom? Jag vet inte. Han gillar att kolla på guzzar på TikTok. Han är värsta fianten. Vilken muffar han är, alltså. Värsta dringen. Det finns inget bra om han. Nej, det är alltså, jag pallar inte. Det här är inte kul. Det här är inte därför som jag är YouTube. Att de första jag frågade gav mig så mycket skit fick mig att tänka om. Var det verkligen värt det? Skulle jag klara av att höra allt det här? Och alla är rutten. Men sen kom jag på. Som en känd filantrop vid namn Philip Dickman en gång sa: fuck you! Så tänkte jag, fuck me. Och jag fortsatte. Har du hört om Vlad Reiser? Jo, han är, jo, det har jag hört. Vad tycker du om han? Bra! Vad tycker du om Vlad Reiser? Jag är nu skön. Han säger som det är. Tjejer, vill ni ställa upp på intervju? Om du håller handen så, ingen kommer känna igen dig, jag lovar. Du behöver inte vara blyg, det är okej. Glasögon, du är Kim Kardashian. Kom, skitbra. Vet du vem Vlad Reiser är? Nej, var är han någonstans då? Han verkar vara lovande för ungdomar. Det är bra det. Ungdomar ska framåt. Jag har både barn och barnbarn och jag är så glad för det. Så. De är duktiga, vet du. Vad tycker du om Vlad Reiser? Han står bredvid mig. Vart då? Alltså, här. Vad har du hört om honom? Att han skänker massa, bland annat de här killarna som bara misshandlade och nästan levande begravde, höll jag säga, på en kyrkogård här i Stockholm. Wow, stopp! Det där har jag aldrig gjort. Och vänta, donera 2 miljoner till killar som blev begravda levande. Vänta, va? Jag letar upp den person som faktiskt gjorde det, och det är ingen annan än Hanif Balis. Vilken absolut legend. Eloge. Länk till hans Instagram finns i beskrivningen. Droppa en kommentar och säg hur fucking awesome han är. Nu fortsätter vi. Så vad tycker ni om YouTube-klimat? Vad är det? Vad tycker ni om klimatet på sociala medier? Toxic. Varför är det toxic? Saker som egentligen inte finns i verkligheten. Vad tycker du om klimat på sociala medier? Jag hatar nedskräpning, det är det värsta jag vet. Sociala medier-klimat? Nej. Jag förstår inte frågan. Yes. Vad händer? Kollar du på någon intressant på YouTube? Nej, jag kollar inte på folk, jag bara lägger ut. Jag gör musik. Klimatet på YouTube. Alltså vad vi tycker om YouTube. Är de taskiga eller snälla? Förlåt, är jag för invandrare för det? Du förstår inte. Ni skrattar åt mig, ja. Men jag kollar inte på folks grejer, för de postar mat. De postar röv. Förstår du? Jag har sett allt det där. Men jag vill få folk som pratar om verkligheten. Förstår du vad jag menar? Jag känner att vi har glidit ifrån varandra. Ja. Vad Reiser var med i drama för några månader sedan. Vad tycker du om det där dramat? Det är väldigt kaosigt alltså. Jättebra. Jag bryr mig inte. Just det. Är han någon speciell parti då? Reiserpartiet? Nej, det vet jag inte riktigt. Men det är bra för ungdomarna. De ska framåt. Vad tycker du om Vlad Reiser? Ja, att han är bäst i Sverige. Alltså. Så här, gå in och följ han. Subscribe alltså. Finns det någon YouTuber ni verkligen gillar att kolla på? Men. Vad tycker ni är bra med Philip Dickman? Han försöker inte ge så här hat eller hata på andra. Eller alltså, han har ganska mycket åsikter om andra personer. Hyckleri. Men egentligen inne de är hatisk. Jag gillar inte det där. Är det bra klimat på YouTube tycker ni? Alltså jag vet inte, folk kanske mår lite dåligt av att de får hat och så. Men annars är det bra faktiskt. Vad tycker du om Vlad Reiser? Han är cool. Rolig. Ja. Tycker du att man ska kolla på Vlad Reiser? Ja. Jag kommer aldrig komma över dig. Nej, jag vet. Jag är bara för bra. Varför har du strumpor och sandaler? Har ni hört om Vlad Reiser drama? Ja. Vad tycker ni om det? Det är bra. Det är bra.
Ja. Har ni följt, det fanns drama om Vlad Reiser i början på året. Ja, Vlad Reiser har ju försvunnit ett bra tag från... Det var länge sedan man hörde om Vlad Reiser. Vad tycker du om Vlad Reiser? Mycket bra. Ja. Ja. Ska jag få en kram i alla fall? Nej. Nej, nej. Tycker ni folk bör få andra chanser i livet när man gör fel? Ja, ja. Han har inte mördat någon. Var det inte det som hände? Nej, eller? Hickleri, jag säger till dig. De har en kors i flaggan, 3 kronor. Det betyder God, the Father, the Son and the Holy Spirit. Men de har ingen fucking moral, de flesta har. Dubbel moral. Oh my fucking brother, I love you. Det är passion, det är passion. Jag älskar passion, det här är passion. Jag kommer sakna dig. Tack. Varför har du limmat skägg? Jag har inte limmat. De fattade att det var jag. Jag behövde fly direkt. Grabbar, vill ni vara med på intervju? Det är bra, tack. Ja, tack. Vi pratar om YouTube och TikTok-klimat. Vad tycker du behövs mer i sociala medier idag? Mera positivt. Mera omtanke om varandra. Så vi är så bra på att sprida skit om varandra. Men någonting bra, det håller vi käft om. Jag tycker att vi ska vara bättre på att berätta det som är bra. Egentligen, de bara dömer. Annars skulle de inte kunna bygga upp sitt egna brand om de inte har någon annan att bedöma om. Folk dömer varandra för att växa själva. Ja. Kan man få andra chanser om man begår misstag? Ja, absolut. Tycker du att folk som begår misstag, ska de få andra chanser, tycker du? Ja, om de ändrar sig. Alla måste få en andra chans. This is Zalo on the microphone again. You get me? Zalo. Nigga got so much beard, you understand me? No, bro, what did you say? Zalo. Bro, Zalo, bro. Z-A-L-O. Z-A-L-O. Oh, yeah! This thing still got the microphone in my mouth and I ain't got shit to say. Och trots att jag bröt mina fingrar i världens mest awkward high-fiven så skaffade jag en ny vän och fick street cred from my African brother. Vad skulle ni säga om jag sa att... Jag är Vlad Reiser. Du är inte han! Vlad! Robert! Robert! Shit's going down! Du är ju Robert, vi stannar! Jag får en kram! Vilket content vill ni se på YouTube framöver? Vad saknas på YouTube just nu? Kärlek. Mina videos. Vlad Reiser. Vlad Reiser? Nej! Jag dör för dem! Nej! Lägg av! Alltså han är fett skön! He's an honest motherfucker! He's an honest... Nej! Jag skäms! För jag tittar på din YouTube-kanal! Och ser jag fucking såg inte säkert för att du... Men det är hela... Min tjej. Vilken tjej? Vadå? Hur många har du? Shit went down fort, Robban! Vad hade ni sagt om jag sa att... Jag är... Vlad Reiser. Du visste det? De visste inte det. De visste inte. Vi visste. Go Vlad! I was like yes! Yeah, that's how we do it in Sweden. Tack som fan, du uppskattar det här jättemycket. Så jag hoppas att ni kan ta emot mig. Jag ber om ursäkt igen. Jag hoppas att ni alla mår bra, att ni får en fantastisk sommar. Och jag kommer göra mitt bästa från nu att försöka lägga upp och göra bra content. Det är väl det. Ses! Oh, wow! Vad fan saker jag gör på YouTube? Ah! Fuck! Mustaschen är kvar.